Det är ju fruktansvärt kul att få spela Stockholm Open och spela huvudtävlingen. Det är ju, jag är uppvuxen i Stockholm och det är ju en dröm som går i uppfyllelse. Så att det är både jättekul att få chansen, men självklart också väldigt nervöst när jag inte har spelat på den här nivån förut. För det är så, Rydderstedt var enda svensk i huvudturneringen i fjol. Nu är du det kan bli en till från kvalet. Men är det bara press eller kan du vända det till något positivt, tror du? Nej, självklart. Alltså, det är ju klart att man känner, jag vet inte vad jag ska kalla det, press. Man är nervös, men det är något man sätter upp själv. Jag har ju egentligen ingenting att bevisa för någon, utan jag går ut och spelar och gör mitt bästa. Och sen får man se hur långt det räcker till. Jag tror att det är mycket möjligt att jag kan vinna matcher här. Med tanke på att jag har tränat med de här spelarna förut och har jag en bra dag så känner jag att jag är med. Vad på det här kakfatet och bullfatet skulle du inte äta? Nej, jag försöker inte äta. Med tanke på att jag försöker hålla mig borta från kolhydrater. Eller sådana här snabba i alla fall. Typ pepparkakor? Ja, definitivt pepparkakor. Bullar då? Nej, det ser lockande ut. Mitt tävlingsår, jag åkte till Indien i början på året. Spelade två tävlingar där, Futures. Och sen var jag i Israel 3 veckor. Och sen på Kreta, allt 8 veckor i rad reste jag. Och det gick, hade en semifinal i en Future, så det var ganska tufft där för mig. Sen kom jag hem till Sverige, spelade de svenska Futurerna och vann i Karlskrona. Var sjuk under Båstad-tävlingen där, så det gick inte så bra. Men sen vann jag en tävling i Polen och sen gjorde jag min bästa tävling, kvala in och gick till kvartsfinal i en Challenger i Finland. Vad måste funka då i ditt spel för att det ska bli en lyckad start på den här turneringen? Ja, självklart måste ju serva bra. Få in mycket första servar. För det är jobbigt att hela tiden få slå andra servar så motstånd kan få övertaget. Och sen så gäller det att man är avslappnad och spelar in mycket slag. Det är självklart är det ju, sätter press på motstånd att han måste göra någonting med bollen hela tiden. Så man inte går in och slå bort några bollar och ge honom enkla poäng. Några av världens bästa spelare med den här turneringen. Du är rankad 438, om jag inte minns fel. Vad är skillnaden egentligen mellan dig och de som är på topp 100, tycker du? Ja, skillnaden är mindre än vad man tror egentligen. Men framförallt så är det de som jag sa med serven. De sätter fler första servar, får in fler returer och sen missar mindre framförallt. De slår inte hårdare, men det är lite högre tempo, det är lite stabilare de spelar och framförallt så slår de inte nät, tycker jag. Det är inte många gånger du ser en topp 100 spelare slå i nät. Vilka kommer att sitta på läktaren här då och följa dig, tror du? Ja, jag är uppvuxen i TSK Malmö som inte ligger så långt härifrån, och de tror jag kommer komma hit, tränare och folk därifrån. Sen självklart de närmaste sörjande, som man brukar säga. Nej, men jag hoppas att det kommer mycket folk, gamla klasskamrater och så, och andra spelare och mina kompisar. Så det ska ju bli fruktansvärt kul att få spela in för dem.